kommer till båten och upptäcker att vi har fått post. Vi har aldrig fått post innan. Skitspännande. Vi ska se. GPS kan hjälpa dig med din båt. Det var en kompis Joel. Han måste ha varit här i Klagshamn och gjort något jobb. Och lämnat brev. Nej. Idag ska vi ut och vad heter det för någonting? Kalibrera vindinstrumenten. För det är ungefär 2 veckor kvar tills vi åker upp till Marstrand. Vilket ska bli skitkul, men då vill vi att allting ska vara på plats. Så att, ja, däremot blåser ingenting. Så vitt vi kan se, nu ska de ju kalibreras i och för sig. Men ja, ungefär 2 sekundmeter, så att det kanske är lite att kalibrera i. Men vi provar. Yes! Verkar som det blåser för lite. Som vi trodde. Men alltid trevligt att komma ut. Fantastisk dag. Nej, det blev ingen vindkalibrering. Står helt stilla. Men årets första bad. Eller? Ja. Ja, jag har inte badat innan. I alla fall årets första från båten. Så inte helt misslyckat. Superskönt. Då ska vi se. Då börjar vi. Allt emot sig och ändå fick de åka hem. Fy fan vad konstigt. Så. Klart! Äntligen var vi på väg igen med målet att nå Göteborg 3 dagar senare. Vi valde att inte göra någon nattsegling i år utan att ta första natten på Ven. Men först var det största fokuset fiske.
blev en ganska tuff segling och vi fick kryssa större delen av vägen. Givetvis är det alltid någonting som går sönder och den här gången var det en travare i storseglet. Vi skulle inte kunna laga den innan vi kom till Göteborg då vi saknade en skruv, men kunde åtminstone fortsätta färden mot Ven utan problem. Ja, det är lugnt, ni måste ha Sissi med här. När vi kom fram till Ven hade vinden lagt sig. Och vem kommer sen inte gående längs kajen? Jo, visst är det Joel från YPS som tidigare varit där och gett oss post. Det visade sig att han har ett stort lager skruvar ombord och kunde utan problem hjälpa oss att fixa travaren i masten. Stort tack Joel för hjälpen. Där, den är prickig. Den där fisken ligger här. Ligger den i vattnet? Det är fan. Det ser ut som att det är vattnet. En prickig. Den var i tvåan för någonting där då? Öring. Kan det vara det? Nej. Det är inte möjligt. Nej, det har han inte löst. Det har han inte löst. Men det är en prick. Vad är fyran då? Fyran skulle det kunna vara också. Böckröding. Nej. Nej, det låter också konstigt. Den ser konstig ut. Nej, men alltså... Och den har rand så... Där, 48. Nej, nej, den det är väl en abborre. Eller? 48. Torsk! Torsk? Nej, men du sa ju att de fångade torsk här bredvid. Nej. Nej, men det är inte en torsk. Det där, nu får du ge dig. Nej, men det ser väl jag det att det inte det är. Ser väl jag det. Jo då, visst var det en torsk Leo fångade sent på kvällen. Den fick dock läggas in i kylen, för tidigt nästa morgon bar det av igen. Det blev återigen kryss och en del sjö, vilket tyvärr gjorde att en besättningsmedlem drabbades av sjösjuka. Men som tur var, bättrade hon snabbt på sig igen. Temperaturen, Anton. Likadant. Den är som en dröm. Frisk. Fin. Refreshing. Man behöver inte duscha. Man bara andas in den här luften. Och så blir man ren. Eukalyptusluft. Exakt. Som ett reningsverk. Ytterligare två dagar med mestadels kryss och hårt väder, men också sol och tillfällen vi fick upp vår Code Zero, var vi framme på västkusten. Vi avslutade kvällen med tvagning och sen grillning av de fångster vi hade fått under vägen. Thank you.
fett hela vägen. Jag har någon timelapse här, jag måste göra verktygen och så. Ah, nej, det är inte bara för...